Meri Frans, jag är kantor i Larsmo. Och född och uppvuxen? Jag är född i Jakobstad, uppvuxen i Kautva, som ligger nära Björneborg. Jag har gått i Björneborg skola. Hur känns det att komma tillbaka till Jakobstad? Jag var så liten när jag for härifrån, så det minns jag faktiskt inte. Jag var bara 3 veckor. Kanske det är bra att komma tillbaka i alla fall. Ja, jag har ju varit somrarna här. Mm. Eftersom vi har Nordkap så har jag ju alla mina barndomssomrar och ungdoms och så vidare har jag tillbringat här på Nordkap. Mm. Mm. Så det är min sommarstad. Nu är det oktober månads utställare här på huvudbiblioteket i Holm. Hur känns det? Är det första gången du ställer ut din alster? Det är nog absolut första gången. Jag blev hemskt överraskad att man ville se på det. Ja, men det är fina alster. Har du målat akvarell länge? Nej, 7 år kanske. Och med stora avbrott faktiskt. Dina favoritmotiv? Det syns nog bra här på väggen. Jag tycker hemskt mycket om klippor och hav. Ja. Finns det någon konstnärlig ådra i släkten som du kan falla tillbaka på? Det där med konstnärlig ådra, så det tycker jag man skulle kunna tera, för jag tror att alla människor är kreativa, konstnärliga på något sätt, men alla har inte upptäckt den eller haft möjlighet att ge utlopp för sin kreativitet. Att det gäller ju all konst egentligen, det är inte bara bildkonst och sån verksamhet, utan det gäller ju musik också. Att jag tror att alla människor är musikaliska och uppfattar musik positivt. Kan ha glädje av det. Jo. Hur kom du på ditt målande själv då? No, det var egentligen ett misstag. För att vår yngsta son så måste välja i högstadiet mellan musik och teckning. Och han ville ha båda. Ja. Och då sa jag att han tar musik i högstadiet, så kan vi gå på Medborgarinstitutets kurs på konst. Och då måste jag ju fara med. Och så började jag måla akvarell för att han tyckte om olja. Ja. Han ville måla i olja. Så, ja. Så det var på det viset det blev. Och sen fortsatte jag. Han har också fortsatt faktiskt. Ja, så. Ja. Vilket bevisar att man kan hitta många pärlor inom sig själv. Bara som man inte vet om. Har du försökt på någon annan slags teknik? Eller är det akvarell som gäller? Det är nog akvarell som gäller. Ja. Det är O för dig. Nu har du 14 alster utställda här på biblioteket. Har du några egna favoriter då? Bland de här? Bland de här, för jag ser ju att du har det som står privat och privat. Ja, nu de där privata, så det är ju lite sådana familjebilder. Det är våra hundar och det är min pappa och det är Nordkap och sånt som är. De kan ju inte gärna intressera någon annan, men oss intresserar de mycket. Det förstår jag. Det finns vissa saker som man inte vill ge bort, ja. Precis. När du får dina idéer, om vi säger så, går du ut i naturen eller skissar du upp dem annars? Eller hur får du dina motiv? Jag brukar faktiskt ganska ofta så få ta jag dem och så. Det som jag tycker det ser trevligt ut och så målar jag sen då. I synnerhet hundarna går ju inte att måla så där i naturen, de sitter inte så länge stilla. Kanske lite oroliga. Ja, också om man målar ute så ändrar ju ljuset så väldigt fort. Så att där det har varit skuggor när man börjar, så är det inga skuggor när man är klar. Nej, så är det. Har du mycket tid att sätta på ditt målande eller blir det så där impuls? No, inte har jag särskilt mycket tid till det inte. Men att det, de gånger jag går på någon sån här kurs, då måste man ju måla det en gång man är på kurs åtminstone. Så att då blir det ju, så kan det nog bli så att man får, det går lite i ryck det. Vad tycker familjen? Nå, de undrar ibland vad det föreställer sig som jag gör. Jo, men då bevisar jag att man är på bra väg. Jag menar det ju inte. Det är ju inte abstrakt konst det här, så man tycker att det borde synas. Ja. Annars, om vi återgår till ditt jobb,
Hur länge har du har ni varit här nu? Eller du har varit här i Larsbo som kantor? I januari blir det 2 år. Ja. Hur trivs du annars med Larsboborna då? Jag trivs bra med dem. Det är ju oregelbundna tider för din del. Men... Nej, men det är jag van med. Det hade jag räknat med när jag började med det här. Ja, ja. Nej, men det är trevligt att få se en kantor ställa ut sina alster också. Så vi önskar dig god framgång och lycka med ditt målande och tillika med ditt arbete. Tack ska du ha för att du ställde upp. Och under hela oktober månad är utställningen öppen under bibliotekets öppethållningstider. Alla hjärtligt välkomna.